När han gick i pension lämnade han Sverige för Thailand där han inledde sitt nya liv. Han gifte sig med en thailändsk kvinna och kom att bosätta sig i en liten by utanför Chiang där de startar en kennel tillsammans. Verksamheten gick bra och den före detta polisen och hundföraren Donald Kvarford trivdes med livet. Sen hände det ofattbara. En 63-årig svensk man har skjutits till döds i Thailand. Grannar ska ha hört skott och oljud från mannens hem och senare hittades han död på köksgolvet skjuten i magen och ena armbågen. Mördaren, hans granne som nu avtjänar ett 33-årigt fängelsestraff. I förhör har han sagt att han mördade honom på grund av en förolämpning. Donald vilar nu vid det stora templet utanför Shaham. Vid minnesmärket lägger hans nära och kära saker som han uppskattade. Nu är vännen Rickard tillbaka på platsen för mordet. De kände varandra i fem år, de var i samma ålder och hade båda lämnat Sverige för att börja om i Thailand. Gården står fortfarande öde, något Rickard förklarar med att många i området är vidskepliga och att tron på spöken än idag är utbredd i Thailand. Att ta över ett hus där en västerlänning mördats och lämnats död betyder allt annat än tur. Det var hundgården som var Donalds skötebarn och den hade han lagt mycket tid på att rusta upp. Hans dröm var att föda upp belgiska vallhundar som kunde säljas som vakthundar. Nu står hundgården och förfaller. Det tar för mycket kraft från Rickard och hans fru Nong att hålla gården fräsch och i ordning. Nu tvingas de se sin väns dröm försvinna bland växterna.